Kära mina vänner i Youtube-grupp. Jag heter Tuana Karim. Jag bor i Sverige. Förut också jag skickade mitt adress till er. Adlar Salvisväg 20 146 54 Turinga, Stockholm. Jag startade den här kanalen i Youtube 10 oktober 2017. Jag är journalist för att alla mina video kring om demokratiska systemet, fred och stödja mänskliga rättigheten och kritisera korruptionen i Kurdistan, Irak eller diktatursystemet. För 2 eller 3 dagar sedan ni beslutade att inaktivera min motivation Youtube. Jag hoppas att ni ändrar den här beslutning och aktiverar min motivation. Med vänlig hälsning Tuana Karim i Sverige och Kader Nadershen i Kurdistan eller på accounts i Youtube. Tack.